Ja, jag sitter med Markus Birro som idag faktiskt kommer ut med sin bok Evangelium enligt Markus Messier. Ja, ja det, var lite det är viktigt. viktigt att det är Messier. Ja, det är eftersom. ganska pretentiöst kanske. Ja, men jag är ju pretentiös. Ja. Du håller den stilen. Ja, jag gillar det. Vi har pratat om det som du också skriver om i boken. Du drabbades av mycket, många olika saker på en gång. kan man säga. Ja. Vissa saker valde du kan man säga det, att gå in i och andra saker drabbades du av, som din sjukdom. Det, mm. det här är en, en, ett sökande, ett rop, en upp. En och en försoning med Gud. Ja. Skulle man kunna beskriva det så? Vi skulle ha haft den texten på baksidan ja. nästan. Det var exakt vad det handlar om faktiskt. Ja men så är det. För det var inte någon enkel sak. Du blev väldigt tidigt så fick du den här slitna bibeln. Av, var det mormor? Ja mormor eh, hade massor med biblar hemma. Mm. Så jag fick en del av henne. Mm. Det började lite tidigare till och med med där Gideoniterna, de som lägger biblar på hotell och så. De kom till vårt klassrum och delade ut röda, mm. en liten röd Nya Testamentet. Och då ska man säga det var ingenting du hade med dig hemifrån. Nej. Pappa var artist och ja, mamma... Pappa är artist och mamma är någon agnostiker. Ja, som enkelighet. tvivlar. Men... Så jag hade inga nycklar redskap. Nej. Jag visste inte hur man gjorde. Så jag fick lära mig från mm. början. Och då är det så att kanske när du som mest behöver Gud så skippar du honom. Kan man säga. Ja, jag kände väl att det var inte jag som skippade honom. utan Jag tyckte väl att det var han som mm. hade slutat se åt mitt håll. Mm. Och det var ju är det han? Jag vet att Svenska kyrkan inte får säga så längre, men jag säger det. Ja, man du kan... ser det framför dig ja, i alla fall. jag säger han. Man kan säga hen, vad man vill. faktiskt. Det kan tycka. Det här, du, du beskriver själv att bo på Söder, att röra sig i de kretsar du gör, jobba i media då är det nästan tabu att gå ut så väldigt tydligt med att man är troende och väldigt starkt troende, som du är. Ja, ja, Det är ju en ständig utmaning. kan man säga. Men, uh -huh. men vi trivs väldigt bra på Södermalm. Det är vårt Södermalm också. Uh -huh. men, uh, vad är det som gör att det är så laddat? tror du? Ja, det, jag har ju funderat en del på det. Jag, jag vet inte riktigt vad det är. faktiskt. Men Sverige är ju ett land som väldigt gärna vill stå i framkant. Mm. Vi, vi vill liksom... Eh, våra moderna och, och med och, och liksom med utveckling och så. Då har det på något sätt blivit så att kristen har fått någon sorts stämpel att det ska vara något förlegat gammalt dåtid. Mm. Jag tror många tänker gamla präster eller någon Fanny Alexander-präst som låser in barn mm. på vinden och spottar mm. i gröten och sånt. Liksom. Men i ditt fall så är det eh, ett rop på hjälp för att eh, du var ju min sidekick här. Det var ja. 2000... Två år sedan Två år sen, det. ja. Det är tre, nästan. 2011. 2010, ja, 2012, 2011. Alltså. Precis efter Lestan, det var yes. det nog. Mm. Och Då hade du också en period som du inte berättade för någon om. egentligen. Mm. Du hade gått ut väldigt starkt och var så stolt över att du hade varit alkoholist eh, aktivt och hade tagit avstånd från det. och det det. gick så bra med det. Mm. Men så fick du återfall, och framförallt så höll du på med tabletter som du inte vågade mm. berätta. Nej, men det var, ju, alltså, det var ju, som vi pratade om innan. När tabletterna hjälpte ju i hög grad. Mm. Eh, men sen så blev det ju för mycket. Det blev En cocktail av både sömtabletter och smärtstillande. Ja, under en kort period, ja. Ja. Det var stökigt. Och då vet jag att för att familjen skulle få någon slags någon ro så flyttade du hemifrån. Och det är en text här som är där du mm. bara står på golvet i din förtvivlan och står på knä och ber till Gud att hjälpa dig, för att du är så förtvivlad. Ja, alltså jag hade ju varit på behandlingshem då, några veckor utanför Uppsala, även gått upp en behandling och suttit hos många välminnande psykologer som har lagt huvudet på sned. Mm. Men det hade inte hjälpt. Jag var i ett återfall. Jag Det säga kort också att återfall kan även vara att man fysiskt är nykter. Det var jag faktiskt under den längsta mm. perioden. Däremot var jag mentalt fortfarande besatt av alkohol. Framförallt. Hur skulle du beskriva det? En stor depression över att inte kunna dricka, att inte kunna berusa sig. Och en jakt hela tiden att hitta tillfällen för att kunna göra det lite längre fram mm. i schemat. Då. Mm. Men så vid ett tillfälle så, så bad jag en väldigt sån här, pretentiös, dramatisk bön till Jesus om mm. att jag behöver hjälp med det här. Och sen vaknade jag dagen efter, den dagen gick. Och det var ingen märkvärdigt dag, det var inga änglar som sjöng någonstans utan det var en vanlig grå januari dag som jag minns. Men sen på kvällen när jag skulle be min kvällsbön som jag alltid gör, så, så slog det mig att jag hade inte tänkt på förstörelse. Mm. under hela dagen. Fast Jag som känner dig en del, och som framförallt så var vi ju, träffades vi ju varje vecka och hördes mycket, jag förstod ju heller aldrig att du var så pass... Påverkat som du var då. Nej, men det var, jag var inte det så mycket när jag jobbade heller. Ska jag, säga. jag hade faktiskt perioder där det inte var påverkat. Mm. Men som sagt, det här återfallet det är, en, det är nästan lika jobbigt när det sitter i huvudet som när det sitter mm. i kroppen. För det var någonting som bara ja. var som en annan röst Exakt. som Det är som en lockade dig ja. hela tiden till att. Och... och det var där som Bönen stillade den rösten. Mm. Och sedan dess så gör den det varje morgon. Mm. Och för mig är det liksom. Helt outsägligt. Men min första reaktion var när, när jag märkt att, att den här dagen hade gått, första dagen på länge utan att jag tänkte på att berusa mig. Så var Min första tanke, eftersom jag är en man av världen som alla andra, att okej, okay, ja, det kanske är behandlingshemmets effekt som kickar in nu, mm. eller det är psykologen. Sen, som tredje alternativ, så tänkte jag, tänk om det faktiskt är så att någon hör min bön. Mm. Och det, för mig är det alldeles glasklart att någon hörde min bön. Jag bad om att slippa, och det som hände var att jag slapp. Mm. Jag behöver inga mer bevis på att Gud existerar. Än så. Mm. Det är fantastiskt. När du har skrivit den här boken, har skrivit Vad är det som, du, som gör att du skriver om den? För du har ju, Det är allmänt känt att ditt förhållande till Gud och att du är troende, men det var någon, måste ha varit någonting mer som du ville? Ja, men Jag vill ju alltid riskera någonting. Jag vill utmana mig själv och jag sätter en ära i att vara lite dumdristig. Att ge ut en bok om tro i världens mest sekulariserade land 2014. Mm. Det är ungefär som att ställa på 90-talet när vi ställde gitarren mot förstärkaren de drog på rundgång. Det är det mest punkiga man kan göra. Jag tycker det och sen har jag märkt med kröniken Expressen som, som, som ligger till grund delvis mm. för boken. Att varje gång man har skrivit om tros har det genererat väldigt stor och positiv uppmärksamhet. Mm. Vilket har bevisat att det är sekulariserade Sverige är inte är så sekulariserat som vi tror. Däremot så finns det få mötesplatser för människor att prata om sina andliga behov och sin längtan och sin gud. För jag tror att alla människor har det nedlagt i sig. Men att man kanske har den väldigt privat. Jag menar, Inom den katolska kyrkan, som du har mycket kontakt med mm. där är det ju väldigt mycket en kollektiv sak. Mm. Men i Sverige kanske det är mycket mer andlighet privat än vad man tror. Ja, så är det mm. men, men jag tror att det finns ett behov även hos privat andliga människor att mötas. Det är de reaktioner jag märker. Mm. Hur klarar du av det här? För Du skriver ju om och om igen också att du gör dig själv, men också din omgivning... Så, de blir så besvikna på dig. Mm. Det är nästan som att du –med någon del av dig åstadkommer det hela tiden. Ja, så är det ju. Så har det varit trots allt. Mm. Hur, hur ser den ekvationen ut? Jag vet inte. Den är ju nästan kontra. Det är ju verkligen kontraproduktiv. Ja, det, det är ju galenskap. Det var det. Och det man kan säga är när när Filip Hoffmann, skådespelaren dog av en överdos. Mm. Så var det många som ställde sig väldigt undrande till vad beror det här på? Är det en man som har allt och hittas med en spruta mm. i armen? Han hade sagt en väldigt bra sak bara några veckor innan han dog. Att, eh, jag har kämpat hela mitt liv för att uppnå det jag har. Och nu ägnar jag resten av mitt liv åt att springa därifrån. Mm. Och, och det är lite vad den här... Det kunde du känna igen ja, dig? Ja, fast jag inte alls i närheten av hans mm. grad av missbruk. Men eh, absolut kunde jag känna igen dig. Den här eh, egen viljan som jag. Vi vi alltså, jag tror att de flesta människor som vaknar varje morgon reflekterar inte ens över att det jag vill med mitt liv är det bästa för mig. Tänker du så? Nej, den tänker inte så förklarad. Okay. Men jag tror många gör det. Nej. Man kanske har svårt att lyssna på vad frun säger och chefen säger. Nej. Men det jag vill med mitt liv måste ju vara det bästa. Nej. Och för mig är det så att mitt liv började inte ta fart förrän jag vågade be om Guds hjälp. Det är för att min egen vilja leder mig i fördärv. Så jag måste be om Vad fanns i ditt huvud när du vaknade? Ja, om jag får bestämma så börjar jag Baileys till frukost och står ner, i och skäller ut grannarna. Utan mm. anledning. Min, det finns en mer kärleksfull vilja för mitt liv än min egen. Mm. Och ändå vet du att det leder dig rakt ner i helvetet. Egentligen, –för Det är ju det man känner när man läser boken. –Och Den här brottningsmatchen som du håller på med, hela tiden, där, det är där du får hjälp. Av din tro? Ja, alltså. Annars så är det bara du och den här andra kjattrande apan. Ja, apan. Mm. Och då vinner den ganska ofta? eller har gjort. Ja. Mm. Men det har hänt någonting väldigt stort de senaste två år. som jag aldrig hade kunnat åstadkomma för egen kraft. Och Jag är så oerhört tacksam över det. Det, det är stort. Det är som en förälskelse. Mm. Det funkar. Mm. Fatta? Mm. Tänk om folk visste att det funkar mer. Mm. Hur har du det? Vi har ju också suttit och haft din härliga hustru här. Mm. Hur har ni det hemma nu? Jo, men vi har det bra. Hon har ju haft det tufft naturligtvis mm. och varit ihop med en sån som mig. Men hon är också en anledning till att jag lever idag. Mm. För det skriver du också om i boken. Ja, och det gör jag väldigt tacksamma. Hon och dina två barn. Ja, de är så fina så mm. att man blir alldeles ja, Kärlingsmatt bara att tänka på dem. Marcus, eh, boken som sagt kommer idag och det är säkert många som lever som du gör för det finns mycket skam i det, och som brottas med samma tjattrande apa mm. som kan finnas tröst i att bara läsa om det här. Det hoppas jag. Mm. Tack för att du kom hit! Tack så mycket.